I denna genomgång ska vi ta och gå igenom mängdträning och andra gradsekvationer. Och då har ni ett sånt här dokument som ni kan jobba med på min hemsida, det vill säga dallesmatte.se. Och då handlar det om andra gradsekvationer nu. Och en genomgång först för att du ska ha koll på de här metoderna som finns för att lösa en andra gradsekvation. Så det har du i detta dokument. Så gå in på Dallesmatte, mängdträning till vänster och sen väljer ni andra gradsekvationer. Nu ska vi gå igenom uppgift 2 i detta. Och då så har vi den här: beräkna x upphöjt till 2 minus 2x minus 3 är lika med 0. Det vill säga, vi tar undan den lite och så skriver vi ner den här. Då har vi x upphöjt till 2 minus 3x. Nej, inte minus 3x utan minus 2x. Och sen minus 3 är lika med 0. Börja med att hitta ditt p och ditt q. P är ju alltid framför x, det vill säga minus 2, och q är lika med minus 3. I din formelblad, precis som du har kollat på den här genomgången, så ser vi, där har vi den här formen att utnyttja andra gradsekvationer. Den kommer jag hänvisa till, du har den i ditt formelblad också att utnyttja. Och då använder vi den nu, och då så får vi x är lika med minus, står det i formen, och så har vi p som är minus 2, då ska det ut så. Roten är minus 2 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus, och q är också en minus 3, så då får vi ut 2 minustecken. X är lika med minus minus blir plus här. 2 dividerat med 2 är ju en etta, plus minus roten nu. Minus 2 dividerat med 2, det är ju en minus 1 upphöjt till 2. Så det här blir ju alltid positivt för vi har upphöjt till 2. Så minus 1 upphöjt till 2, det är ju minus 1 gånger minus 1. Det vill säga en 1. Och minus minus blir plus en 3. Det vill säga vi får 1 plus minus roten ur 4. Och vi skriver flera led så här ner. X är lika med 1 plus minus roten ur 4. Det vet vi är ju en 2. Det vill säga vi får x1 som är lika med 1 minus 2 som är lika med minus 1. Och x2 är lika med 1 plus 2 som är lika med en 3. Spelar ingen roll vilken ordning vi sätter de här. X1 hade kunnat vara en 3 och x2 minus 1. Det har ingen betydelse. Men har du inte koll på det här med lösningsmetoden eller PQ-formen, ja, då går du in på den här genomgången som ligger i början på det här dokumentet. Där det finns massor med mängdträning att träna på just det här med andra gradsekvationer som du nu då hittar på min hemsida.